Pappa har gjort en stor, stor hög av kuddar. Och vem ligger gömd under alla kuddar? Hej, Eddie. Hej. Hej, babys. Hej, baby. Du ska vara så törlig med O eller O. O. Ja, hej. Gömmer du det? Hej, babys. Oj, läskigt. Hej! Titt ut! Jerry! Hej, Jerry! Nej, men, hallå! Vad försvann du nu då? Nej, gav du upp?